Solen. En naturlig, miljövänlig och nästan outtömlig energikälla. Den totala solinstrålningen som träffar jordytan är tusentals gånger större än den energi vi totalt förbrukar idag. Men det gäller att kunna ta tillvara på den. Kasper mot Paulsen vill hitta nya metoder för att lagra solenergi. Och han vill göra det i molekyler. Att lagra solenergi är en stor utmaning. Inte minst över vår solfattigare del av jordklotet. Traditionell teknik använder solceller och batteri. Men Kasper och hans forskargrupp omvandlar solenergi till kemisk energi som lagras i specialdesignade molekyler. Allt för att kunna använda solenergin när och var man vill. Så målet är att utveckla en molekyl som kan absorbera solljus, spara det som kemisk energi och frigöra energin som är värme när man behöver det. Som 19-åring var Kasper nära medaljerna vid internationella kemi-OS i Montreal. Efter gymnasiet läste han vidare i kemi vid Köpenhamns universitet och disputerade inom molekylelektronik. Några år senare i soliga Kalifornien som postdoc på University of California i Berkeley började han arbeta inom området termisk energilagring. Det jag jobbade med i USA var ett molekylbaserat energilagringssystem baserat på rutenium. Rutenium är ett väldigt dyrt material som där inte finns så mycket där här på jorden. Så när vi åkte till Sverige valde jag att fokusera på ett kolstoffbaserat system istället som skulle kunna bli billigare och därför mer hållbart i framtiden. Kasper tog med sig idén att lagra solenergi i molekyler till sin egen forskargrupp och började utveckla den. Då vi började med det här projektet då hade vi tillgång till molekyl som bara kunde klara att absorbera solens energi, lagra den och frigöra den några få gånger. Men vi har nu utvecklat molekyl som kan göra detsamma om och om igen utan att nedbrytas. Nu går forskningen på högvarv och forskargruppen på Chalmers tekniska högskola i Göteborg har vuxit till 15 personer. Det vi gör när vi vill göra en ny molekyl är att vi börjar här och rita molekylen och planera en synteseväg emot det här molekylet. Sen går vi in i laboratoriet och gör molekyler ganska enkelt med kemisk syntes. I labbet konstrueras sedan molekylen med kemiska reaktioner. Förhoppningsvis får man fram nästa generations molekyler som blir bättre på att lagra solenergi. This one is a calibrator. So with this we can calibrate intensity of the sunlight. So if I put it here, or here, or here, then I can check the intensity of the sun spectrum. För att mäta förmågan att lagra solenergi börjar de med väldigt enkla försök med sollampor som belyser vätskan med molekylerna. När molekylerna belyses blir de till isomerer som kan lagra solenergi. Isomerer är molekyler med samma kemiska formel men med en annan struktur. Solenergin lagras när dubbelbindningar bryts och enkelbindningar bildas. För att frigöra energi läggs en katalysator till och processen blir omvänd. När vi har en bra molekyl som vi tror på, då är det nästa steg att
skalera upp syntesen så får en stor mängd som vi kan testa utomhus. Var vi har våra solfångare som tar emot solens energi. Utmaningen är att göra en molekyl som har förmågan både att effektivt spara ljuset och kan göra den här cyklus flera gånger. Och det är det vi testar när vi gör det här på stor skala. Ju högre temperatur på värmeenergin man får ut från molekylerna, ju fler applikationer kan man tänka sig. Och steget är inom räckhåll. Några av de mest effektiva system i världen just nu kan värma något upp till 10 grader. Men de molekyler vi precis har gjort skulle i princip göra det möjligt att värma något mer än 100 grader. Och det vill vi riktigt gärna visa, men vi får se hur långt vi kommer. Tanken är att man ska kunna återanvända samma molekyler om och om igen i många år. I ett slutet system utan skadlig miljöpåverkan i form av utsläpp av koldioxid eller kemikalier. Det skulle kunna användas för att till exempel värma hus inom industrin eller för elektricitet. Drömmen är om 10-15 år har vi ett molekylsystem som kan lagra solens energi och frigöra det som värme med en temperaturgradient på flera hundra grader. Om vi har det så har vi ett typ universellt solenergisystem.